Jag heter Angela Ahola och jag har skrivit boken 100 dejter. I den här videon har jag samlat lite korta bitar från före mina dejter, efter mina dejter, tankar, känslor. Och det här är en bok som är baserad på de senaste forskningsrönen och även en hel del klassiska forskningsrön sammanflätat med personlig empiri. Hur många av de här första dejterna ledde till en andra dejt, hur många procent som blev till en tredje dejt och vad exakt det var som avgjorde allt det här. Så hur skapar vi kemi? Hur skapar vi attraktion? Välkommen att följa med och titta på delar ur min resa. I den här videon så har jag döpt om personerna till siffror. De personer som jag dejtade. De är allt annat än siffror för mig. Men för enkelhetens skull och för att avidentifiera dem så har jag valt att kalla dem vanligtvis utifrån en siffra. Precis varit på dejt nummer 53 och han var så rolig. Jag skrattade från början till slut. Det regnar. Det regnar massor. Okej, men jag är nästan framme. Han heter Peter. Och det är här på Folkungagatan. Det var en bra dejt. Nu är klockan 1:30 och det slutade faktiskt med en puss. Eller två. Men det var väldigt oroligt. Tredje dejten på ungefär 24 timmar. Snart den fjärde. Känner mig som en dejtmaskin. Ja, den allra vanligaste platsen har varit på Söder. För det är nästan där jag själv bor. Så av ren bekvämlighet. Men det finns ett annat ställe som har varit en riktig uppkomling. Ett ställe som ligger ännu närmare mig. Elite Hotel. Och det är en väldigt, väldigt fin plats med havsutsikt. Man kan promenera där, man kan fika för det finns ett hotell. Jag har varit på dejt nummer 78 och den här personen var helt obnoxious. Så argumentativ, så mycket politiskt snack och så här allmänt konstiga, obehagliga historier. Faktum är att även nummer 6 var något ganska snarlikt. Alltså jag fick avbryta den dejten mitt i. Fick precis meddelande på Insta där en tjej skrev och hon började fråga mig om vilken sorts relation jag haft med en kille, om både det ena och det andra. Och så frågade jag henne om alltså vad det handlar om. Och så berättade hon att det är hennes pojkvän och så började hon skriva typ ja, eller mitt ex, vet inte riktigt. Ja, som så det där får de reda ut. Det var en dejt. På väg på dejt nummer 93 med en ljudtekniker, såklart, vid Elite Hotel. Och de här 100 dejterna, de pågår ju samtidigt som manusarbetet pågår. Så jag skriver på bokmanus, dejtar, fortsätter att skriva och så håller det på. Periodvis var jag mer taggad på dejtande. Periodvis tappade jag helt sugen och då kunde det gå lång tid utan någon som helst dejt bokad. Det har varit så himla mycket. Jag är så trött på att skriva. Jag är så trött på att dejta just nu. Så trött. Och så ointresserad. Jag orkar verkligen inte hålla på och umgås. Det känns så bortkastat. Det är så få som... Eller egentligen, jag tror att det är för att jag har dejtat så mycket. Jag är för luttrad just nu. Det är överdos. Så här känner inte jag förut. Men så här känner jag just nu. Nu är det dags för nummer 96. Klar med nummer 96. Och nu är det dags för nummer 97. Men det pinsamma var att 97-an måste ha sett mig komma ut ur hotellets uteservering. För att han satt där. Han skickade en bild till mig där han sa att är framme. Och så är det en bild på honom där han sitter på uteservering. Eller bild på hans öl och hans ben. Okej, där sitter han. Jag ser var han är. Jag tog bort den här tjocka orangea tröjan så att inte han ska känna. Det sköna var att de såg inte varann. Eller jag tror i alla fall inte det. Så att allt gick bra. Och ja, imorgon är det 4 nya dejter bokade. Vi får väl se om allt blir av.
en trevlig dejt, men inte mycket mer än så. Vettig, smart, intellektuell, intelligent person som också lever i en relation i ett så kallat polyamoröst upplägg. Både han och hans partner, hans flickvän, träffar andra. Och jag frågade, funkar det smidigt? Eller hur upplever han att det är att ha en polyamorös relation? Han sa klart att det finns viss friktion i upplägget. Och så nummer 97. Det var ju nära ögat att första mötet med nummer 97 hade blivit tillsammans. Alltså när jag fortfarande var på dejten med nummer 96. Lite konstigt. Inte för att det hade varit någon big deal. Men rent allmänt hade det känts som lite onödigt. Nummer 97, det var också en trevlig, smart, intellektuell person. Men det bara kändes ingenstans. Det fanns ingen gnista, det fanns ingen attraktion. Det var som att sitta och fika med någon jobbkollega. Men snacket var bra. Han verkar vara en klok person. Vi har en hel del liknande intressen. På väg på date nummer 98. Det är en person som vi har skrivit på Instagram. Men vi matchade på Tinder. Och vi ska ses i Sickla, Urban Deli. Precis klar med date nummer 98. Och det känns så skönt att jag börjar vara klar med dessa 100. Nu är det bara 2 till 100. Men det var också en väldigt, väldigt trevlig date. Han var jättehärlig person. Ja, jag kallar det här då och då för dejtexperimentet. Men det här var helt och fullt på riktigt för mig. Med mina egna känslor i potten. Jag är klar med nummer 98. Nu är det dags för nummer 99. Här var jag på dejt. Vi satt där på den här bänken. Väldigt behaglig plats. Och så promenerade vi den vägen, hela vägen till Elite Hotel. Nummer 99 var en kille som är från Norrland och bor i Norrland men jobbar i Stockholm. Så han kör en vecka jobb i Stockholm, bor i Norrland en vecka. Det här var en trevlig dejt. Nu är det dags för 100. Borde ha mer champagne. Den var bra. Det var ingen fullträff, men den var väldigt, väldigt trevlig. Och var målet då 100 dejter från början? Nej, det var ju inte det, utan det ena gav det andra. Jag tänkte att jag sätter igång och dejtar och så får vi se hur mycket det blir. Och jag kom upp i 10 dejter. Sen var det 15, 50, 85. Vid 85 tappade jag sugen. Det hade jag gjort tidigare också. Då tog jag ett break, eller jag bara tröttnade. Loggade inte in på dejtapparna. Och sen vid 85 så kände jag att nu är det här nästan 100. 100 låter bättre. Nu är vi i Pyhäsalmi i mellersta Finland där min pappa kommer ifrån. Och ibland blir det ju så att man har matchat med någon, kanske till och med skrivit. Och så ses man av en ren slump i den fysiska världen. Och det här hände mig igår. Jag är i Pyhäsalmi och ska på dejt med han som jag träffade på lokalhaket här i lördag. Som det visade sig att vi hade redan matchat på Tinder. Det blev 2 stycken dejter idag. Och den ena dejten avlöste faktiskt den andra. Jag trodde att det skulle bli mer luft i mellan dem. Men nu var det inte så. Jag är glad att jag gick på dem. Riktigt kul. Var det privat Angela eller var det forskar Angela som var ute och dejtade? Var det ett experiment? Nej, det här var ju faktiskt jag som var ute och dejtade. Och det jag har lärt mig, mina erfarenheter, alla de känslor som myllrade i mig och alla de upplevelser, allt det som jag var med om tillsammans med en mängd aktuella forskningsrön blev sen resultatet. Och det är ju faktiskt så här, för att det ska bli någonting, för att det ska bli en fortsättning överhuvudtaget, så behöver liksom 1 av 4 scenarier uppfyllas. Det räcker inte med att jag gillar den andra eller den andra gillar mig eller att ingen gillar någon, för då blir det absolut ingenting. Utan båda måste faktiskt få någon form av känslor eller någon form av gillande för varandra. Det finns så mycket oskrivna regler, det finns massa psykologi, begrepp, uttryck. Och ja, det här var ju ett dejtexperiment. Men samtidigt så var det här helt och fullt på riktigt för mig. Det var med mina egna känslor i potten.
Och jag kan säga att jag har träffat så många, för jag har ju tagit lite anteckningar på allt det här. Och jag har träffat så många, Emil, Anton, Martin, Alex, de fyra vanligaste namnen hos mina 100 dejter. Mm. Och jag insåg att på 14,7% av dejterna... Men betyder en riktigt bra första dejt att det skulle kunna bli en bra relation av det hela? Svaret är ju såklart nej. Så är det inte. Jag har varit på helt fantastiska första dejter. Men där jag vet att det definitivt inte skulle bli någon som helst bra relation av det hela. Ibland har det varit så att jag har varit på en bra första dejt. Så vi har gått på en andra dejt och en tredje dejt och en fjärde dejt. Den där första dejten... Det är klart man kan känna om det finns kemi, men liksom hur det skulle synka i ett långsiktigt perspektiv, det där får tiden utvisa. Det finns intressant forskning om det här, och det är att man ska skynda väldigt långsamt. Man ska inte hoppa in i en relation allt för fort, utan låta det ta sin lilla tid. Liksom fortsätta dejta, låta det här dejtstadiet stretchas ut och vara långt. För att det är då man lär känna varann och inser så här, kommer vi att funka ihop? Matcha våra personligheter. Och det handlar inte om att man ska vara likadan och man ska ha likadan personlighet och vara likadan på alla plan. Nej, det man sett är att i början ökade känslan av attraktion om vi upplever oss lika. Men i det långsiktiga perspektivet så kan det mycket väl vara så att det allra bästa är att vi kompletterar varann personlighetsmässigt. Om den ena är mer utåtriktad, då kanske den trivs väldigt bra med lite lugnare person och person som inte är lika utåtriktad. Och den introverta personen kanske trivs väldigt, väldigt bra med en, liksom en drivande, utåtriktad person. Bara för att nämna ett exempel. Det som däremot är viktigt att vi är lika kring, det är att vi delar värderingar. Att hur vi ser på de viktiga sakerna, men att personligheten, den behöver inte vara likadan. Jo, många gånger så var det genom att skicka en kul GIF. För att med en GIF kan man förmedla, man kan säga så mycket mer än med ord. En GIF innehåller ofta en massa icke-verbal kommunikation. Det är därför de blir så himla roliga och de säger så mycket mer än bara text kan göra. I min profil så har jag 9 bilder, max. Och vilka bilder jag har använt, det har skiftat lite grann. Vissa har jag haft hela tiden. Och vissa har jag liksom bytt ut successivt. Och vad har jag för tanke bakom de bilderna som jag har valt? Jo, ett är att jag vill ha ansiktsbilder, några helkroppsbilder, för jag vet att det är bra. Folk vill gärna se den de ska swipa på i sin helhet. Och så har jag tänkt att jag vill visa att jag är en humoristisk person och att jag attraheras av humor. Alltså har jag någon bild som är lite humoristisk. Tyvärr inte allt för många, men det kan bli alldeles för mycket också av det goda. Om man har bara en massa humor och så här ploj. Det här är de bilderna jag har. Den här tv-soffbilden, den är ju lite rolig. Och sen har jag en bild som är lite pinsam nästan. Den här gymbilden. Men annars ganska regelrätta bilder i... Försökt välja lite fina miljöer. Någon är på en strand och sådär. Texten då? Men varför står det Mariana? Jo, det står Mariana därför att det här var faktiskt tidigare min systers Tinder-profil. Och av en lathet så orkade jag inte radera den och börja med en ny. Och texten här så har den också skiftat från att jag hade absolut ingen text i början. De första dagarna till att jag la till lite text och nu har jag liksom lite om egenskaper, om hur jag är, vad jag tycker om, vilka egenskaper jag tycker om. Jag har inte spesat vad det är jag söker och det får jag fråga. Och det händer att jag får frågor om det. Jag har skrivit att jag söker en härlig person. Men jag har inte skrivit mer om jag söker en relation eller om jag söker tillfälliga förbindelser. Det är kul att känna om det finns kemi. Och sen får man ta det därifrån. Är det någon jag blir kär i så... ja. Då är det så. Jo, det var i första hand personer som är artiga, trevliga och som har en vänlig, empatisk approach. Ja. För jag hade ju chansen att prova vetenskapen och prova de senaste forskningsrönen i verkligheten, i mina egna dejter. De här då, de humoristiska, de ödmjuka, de artiga, det blev ju bra dejter. Hade du några riktiga bottenskrap ja. Också? Ja, av mina 100 dejter var 8 riktigt bra. Okay. 5 var riktigt dåliga.
Och vilket innebär då att 87 ungefär var någonstans där mitt emellan. Och det är klart, det finns några riktiga bottennoteringar. En av de här bottennoteringarna... Ja, det var en kille som fiskade med en annan mans bilder. De här platserna där jag har träffat. Jag har haft dejter i Jönköping, i Ockelbo, i Malmö, i Helsingfors, i Pyhäsalmi, i... Så jag har haft på runt omkring. Nej, jag har inte träffat någon. Vi säger grattis till alla andra singlar som har chansen. Nu har du fått några inblickar, lite här, lite där, mina tankar, mina känslor. Det är första gången jag under en bokskrivningsprocess dokumenterar på det här sättet som jag har gjort. Och jag vet att singellivet kan vara både jättekul och det kan också vara deprimerande. Och det kan vara allt sammanblandat, upp och ner, från den ena till den andra dagen. Jag har 5 verktyg som har hjälpt mig att göra det absolut bästa av min singeltid. Nu har jag njutit väldigt mycket av det. Men de här 5 tipsen hjälper vem som helst att göra det allra bästa. I min bok 100 dejter har jag samlat de mest spännande forskningsfynden när det kommer till att attrahera människor. Vad krävs för att andra ska dras till dig redan på nätprofilstadiet, i själva dejten och så vidare in i stunden? Är det vi nu? Vad avgör om det kommer att bli en relation mellan dig och den du börjat träffa? Allt det här får du veta i boken. Och så här är det ju. Singelskapet är ett bättre alternativ än många, många relationer där ute. Så nöj dig inte. De här 1,5 åren som jag har dejtat mycket har varit ett av mitt livs allra mest intensiva perioder av personlig utveckling. Varje person jag träffade blev ett steg närmare att förstå vem jag själv är som person. Och i början var jag mer osäker, mer bräcklig. Idag är jag säker och jag vet vad jag vill ha. Och den dagen det dyker upp, om det dyker upp, ja, då kanske det kan bli någonting. Men fram tills dess njuter jag i fulla drag av mitt liv precis så som det är. Och jag önskar att du gör detsamma. All lycka till!